Nästa dag kom lille prinsen tillbaka. Det hade varit bättre om du hade kommit tillbaka vid samma tid, sa räven. Om du kommer till exempel 4 på eftermiddagen så har jag börjat känna mig lycklig redan 3. Ju längre tiden lider, desto lyckligare känner jag mig. 4 har jag redan börjat känna mig upprörd och orolig. Jag får betala priset för lyckan. Men om du kommer när som helst, vet jag ju aldrig när jag ska börja ställa in mitt hjärta på dig. Det måste finnas en viss ritual. Vad är en ritual, sa prinsen. Det är också något som alldeles bortglömt, sa räven. En ritual gör att en dag är olik alla andra dagar. En timme olik alla andra timmar. Mina jägare har sålunda en viss ritual. På torsdagarna brukar de dansa med flickorna i byn. Därför är torsdagen en underbar dag. Då tar jag mig en promenad ända till vingården. Om jägarna dansade vilken dag som helst skulle ju alla dagar likna varandra. Och jag skulle inte ha någon ledighet alls. Lille prinsen tämjde alltså räven. Och när tiden var inne för honom att resa sin väg, sa räven: åh, jag kommer att gråta. Det är ditt eget fel, sa lille prinsen. Jag ville dig inget ont, men du bad själv att jag skulle tämja dig. Jag visste, räven. Men nu kommer du att gråta, sa lille prinsen. Jag visste, sa räven. Vad har du då för glädje av det hela? Jag blir lyckligare när jag ser den gyllene säden. Så tillade han: gå och titta på rosorna igen. Då förstår du nog att din ros är den enda i världen. Kom tillbaka och säg adjö åt mig, så ska jag berätta en hemlighet för dig som avskedsgåva. Lille prinsen gick sin väg för att titta på blommorna igen. Ni liknar inte alls min ros. Ni är ingenting alls ännu. Ni har inte fäst er i någon ännu. Ni är likadana som min räv var. Det var en räv lik 100 000 andra. Men jag gjorde honom till min vän. Och nu är han den enda i världen för mig. Rosorna var mycket förlägna. Ni är vackra, men inte sägande, fortsatta. Man kan inte ge sitt liv för er. Kanske skulle en vandrare som gick förbi min ros tro att den liknade er andra. Ändå är hon ensam, mycket värdefullare än alla ni andra tillsammans. Därför är det henne som jag har vattnat. Därför att det är henne som jag har skyddat med en skärm. Därför att det är på henne jag har rensat bort insektslarver. Utom ett par stycken som skulle bli fjärilar. Därför att det är henne som jag har hört beklaga sig. Eller skryta eller rent av tiga ibland. Därför att det är min ros. Och han vände tillbaka till räven. Adjö, sa han. Adjö, sa räven. Nu ska du få höra min hemlighet. Den är mycket enkel. Det är bara med hjärtat som man kan se ordentligt. Det viktigaste är osynligt för ögonen. Det viktigaste är osynligt för ögonen, upprepade lille prinsen för att inpränta.